Forslöv, han har haft så stora problem med maskin i tisdags, men han kanske har tittat felet så han har stannat på batten nu. Är det definitivt med en bättre start? Ja, det är bra. Ja då. Niklas Svanäng i ledningen för Henke Palm och sen har vi då på tredje platsen Micke Born, va? Forslöv har problem med grejerna. Ja, har fullt på just nu att hålla fjärde platsen. Bra fart igen. Gammal 760 från 84-85 någonstans tror jag, från er ursprungligen. Dock inte det skicket. Det är en massa godsaker och skit igen. Men så ställer det mot oss. Fortfarande Palm i ledningen före Svanäng. Forslöv på tredje platsen just nu. Före Vigeborg. Och sen har vi då Peter från Gnesta. Och fortfarande ser likadant ut. Det är Palm. Jätteluken heter Svanäng och Forslöv som har sin lilla batalj om andra tredje. Sen har vi Digeborn, vi har Peter och vi har Dennis Forslöv uppe på andra platsen. Och vi har en observationsflagg på någon också. Och det är även målflagg. Femman till Forslöv. Fyran till